Då har vi kommit fram till onsdag den 6 juli och idag är det Elvadansen på Liseberg där Bendén spelar med Kenneth och Benny. Det ska bli trevligt att träffa dem igen. All right, då drar vi iväg till Liseberg. Ja, då går vi in på Liseberg denna soliga sommardag. Ja, då har vi kommit fram till polketten och vi har kommit just i pausskedet. All right, men nu ser vi att det är Bendén som spelar i alla fall och det är massor med kläder där. Vätske på fyllning och middag med rinskav. Yeah.
Den har funnits här så länge som du tror.
vi ta en bild. Yeah.
någonstans. Ja, det gör vi kanske. Ha det gott, puss och kram. Sen också vill säga morsa på bandet. Ja, det är väl roligt att se. Nu kommer hon igen. Alltså nu är hon där, ja. Ja, då lämnar vi nu efter att ha sett dem denna gång. Det ser vi fram emot nästa gång bara när vi ska se dem i september först blir det. All right, då drar vi härifrån. Ja, vi åkte och tittade på dem väldigt mycket. Ja, då lämnar vi polketten efter att ha hört Bendéns. Här denna soliga sommardag. All right, då går vi vidare. Ja, då lämnar vi Liseberg för den här gången. Nu går vi hemåt, får vi se när vi kommer hit nästa gång. Det är mitt på dagen nu. Med en kvällsdans nästa gång. All right. Ja, då är vi hemma igen efter en fin dag på dagen på Liseberg med Bendéns, Kenneth och Benny. Det var roligt att se dem och träffa dem och höra deras fina sång och musik. Men nu är det slut för idag. Nu går vi vidare.